Amerikansk ekonomi under Joe Biden var betydligt svagare än vad nästan alla ekonomer trodde. Bara hälften av de jobb som man antog skapades 2024 till 2025 visade sig faktiskt existera. Hur fel kan man egentligen räkna och hur kommer det sig att vanligt folk verkade känna på sig detta? Det här är Världsekonomin med Katrin och Claes. Ja du Claes, jag tänkte att vi skulle prata om känslor idag. Blir du skräckslagen då? Nej då, jag är bekväm. Du är bekväm. Ja, men det är bra. Låt oss grotta i vårt inre. Låt oss grotta i vårt inre och låt oss grotta i hur människors inre kanske känner av tillståndet i ekonomin bättre än officiell statistik. För det här har varit en av de stora storiesarna i diskussionen om världsekonomin den senaste veckan. Och det är den här felräkningen gällande hur många jobb som skapades i USA. According to a preliminary report from the Bureau of Labor Statistics, the U.S. added nearly 1 million fewer jobs than originally reported for the year through March. This is a gigantic adjustment that we're talking about here. And if it holds through February, when the final tally is reported, this would mark the largest annual revision ever. Är det så att vanligt folk känner tillståndet i den amerikanska ekonomin mer korrekt än vad officiell statistik kan visa? Både ja och nej är väl det korta svaret. Så att så kan det absolut vara, men folk har också en del problem när det gäller att bedöma tillståndet. Ja, och det verkar ju statistiken också ha. Oj vad det skjuter där bakom dig Claes. Men okej, vi tar hela den här historien. Om vi börjar med oss, det kan man ju alltid göra. Du och jag började göra den här podden för betydligt färre lyssnare än vad vi har nu under våren 2024. Så Joe Biden sitter fortfarande vid makten i USA. Han är till och med fortfarande presidentkandidat. Och en av de stora frågor som du och jag återkommer till många gånger i rätt många avsnitt jag tittade på det här är den här frågan. Ja, men nästan all officiell data från amerikansk visar att den går som tåget. Varför är vanliga människor så himla negativa? Hur kan det komma sig att den här killen Trump verkar kunna driva en hel kampanj på att amerikansk ekonomi går jättedåligt när datan faktiskt visar att den går bra? Och det är väl den här bilden som nu vi har fått lite annan information kring. Kan du berätta, Claes? Ja, men vi har ju då det som är en av de kanske bästa temperaturmätarna på en ekonomi. Det är ju hur många jobb som skapas. För att det är det till syvende och sist som är viktigast för ett hushåll. Inte hur mycket löneökning man får, inte ens hur inflationen går, även om det kan vara jätteviktigt. Inte ens hur räntan rör sig, utan har man jobb eller har man inte jobb. Det är ju liksom den tydligaste, liksom verkligen binära förändringen. Inte minst i länder som USA som har ganska lågt utvecklade sociala skyddsnät, så är det en jätteskillnad. Och om jobb skapas i en takt som är god, ja då är det typiskt en ekonomi som växer på i snabb takt, och vice versa naturligtvis. Skapas det färre jobb eller inga jobb, ja då känner hushållen av det. Så att det är ju den datan som vi har pratat om många gånger i den här podden. Den första fredagen i månaden kommer amerikansk sysselsättningsdata, och den Jobs visar ju Friday väldigt heter det, va? Precis, och det visar väldigt tydligt hur går det för ekonomin. Och den här datan är också väldigt snabb att dyka upp. Men som du var inne på då, den revideras ju också. Den revideras löpande, och sen eller man kan säga flera gånger per år så revideras den. Men det är en stor revidering som kommer typiskt som förra veckan då i september, och den reviderar då inte som man kanske kan tro det senaste året, utan man tittar på april till mars. Så i det här fallet då april 24 till mars 25. Och så gör man en liksom ordentlig översyn och kollar på hur många jobb skapades egentligen. Och då kan det skilja rätt mycket. Det gjorde det förra gången, och det gjorde det även den här gången.
omkring 900 000 färre jobb skapades än man hade rapporterat tidigare. Det är supermycket. Det är den största så att säga korrigeringen av den här datan sedan 2009, och 2009 kan man ju förstå att det var lite svårt med data, för att den här typen av modeller som man använder när man försöker uppskatta hur många jobb som skapas och hur många jobb som försvinner i amerikansk ekonomi, så att folk som Claes kan sitta klistrade till den här datan den första fredagen i varje månad. De modellerna fungerar sämre när det är stora förändringar i ekonomin, och 2009 då var ju mitt under den stora finanskrisen och så vidare. Så där kan man förstå att det var en sån här jätterevidering, men nu var det verkligen korrigeringen. Man trodde att det skulle komma en korrigering, men inte sådär, ja men hälften i princip av alla jobb som vi antog skapades under det här viktiga sista året i mars 2024 till mars 2025. Trump tillträder i januari 2025. Men det här är liksom Bidens ekonomiska arv någonstans. Det var den amerikanska ekonomin, världens största ekonomi, var inte alls så stark som vi trodde. Tjoho. Varför spelar det här roll? Nej, men, ja, men det är ju många, jag vill bara lägga in en grej där. Ibland så, just när vi pratar om prognoser, för det är sånt som jag ägnar mig åt bland annat i alla fall. Och det är ju svårt att göra prognoser. Men det som man glömmer bort, eller kanske man inte glömmer bort, men det är viktigt att poängtera att det är ju även svårt att göra väderleksprognoser, i alla fall över liksom lite längre tid. Fördelen för en meteorolog är att man vet ju åtminstone vilket väder det är här och nu. Men inte ens det vet ju ekonomer, utan man får ju liksom, eftersom data revideras så tror man, ja men det är väl en ganska stark ekonomi, så visar det sig ett år senare, det var det inte alls. Det är klart att då är det ju, kan man tycka, nästan omöjligt att göra prognoser om man inte ens vet vilket tillstånd ekonomin befinner sig i. Men absolut så kan man säga att det spelar roll det spelar ju roll för Bidens legacy, så att säga, hur hans eftermäle kommer att se ut. Men det spelar också roll för vad man tror om ekonomins tillstånd här och nu. Om man tänker sig att sysselsättningen var mycket högre, man trodde den var högre än den faktiskt var, ja, det betyder det att det kanske finns mer ledig kapacitet i ekonomin. Alternativt så är det trenden man missbedömer. Det kanske inte är en ekonomi som kan växa så snabbt om sysselsättningen har vuxit långsammare än trodde. Så att det är många frågor som både påverkar historien naturligtvis, eftersom det är den som har reviderats, men också utsikter för framtiden. Men nu tycker jag du undviker känslorna här, Claes. Så jag vill gå tillbaka till känslorna. För att ett av de ord som du och jag använder, som alla använder då de sista månaderna när Biden är president i USA, man försöker förstå det här fenomenet, den amerikanska ekonomin verkar urstark, men precis som du säger, i ekonomin vet vi inte ens vilket väder det är förrän typ ett år senare, vilket gör det väldigt, väldigt svårt med allting från penningpolitik till att ens skriva en korrekt analys i affärspressen av vad som pågår. Men okej, det är svårt. Men ett av de ord som vi använder, som alla andra använder också, var det här med vibe session, alltså någon slags känslomässig recession. Datan som vi trodde då, som vi antog då, var urstark på den amerikanska arbetsmarknaden, men folk kände på sig något annat. De tyckte att det var liksom lågkonjunktur på gång, Biden skötte inte alls ekonomin särskilt bra, Trump kunde verkligen driva den här kampanjen på alla de här negativa känslorna. Så visade det sig alltså att den här känslomässiga känslorecessionen var en mer korrekt bedömning av läget i amerikansk ekonomi än vad officiell statistik var. I alla fall inte lika off, kan man säga. Och den tydligaste, det som hushållen, får man ändå säga, tydligast gör fel när de bedömer tillståndet i ekonomin, det är att mycket av det vi kollar på är ju tillväxt, alltså förändringar. Och det gäller ju också inflation. Inflation är ju prisnivåförändring. Medan hushållen då har lite svårt att greppa förändring, alltså nu pratar vi om som aggregat tillsammans. De har svårt att förstå skillnaden mellan förändring, eller känslomässigt ska vi säga, svårt att förstå skillnaden mellan förändring och prisnivå. För att det är klart, efter den här enormt snabba takten i priser, uppgången som skedde under inflationskrisen, så har ju inflationen fallit dramatiskt, inte tillräckligt för att nå inflationsmål för till exempel Fed, men ändå betydligt lägre än det var på toppen. Men det betyder inte att priserna har sjunkit, utan priserna är kvar på höga nivåer, vilket innebär att hushållens köpkraft, som ju föll kraftigt
i de flesta länder under inflationskrisen har ju inte återhämtat sig. Så helt enkelt, hushållen tycker fortfarande det är dyrt. Och de tycker fortfarande att de får mindre för pengarna än de förväntar sig. Och det är ju rätt, men försämringen var ju tidigare. Och nu är det i själva verket en förbättring, men man speglar sig i en tid som var före den här kraftiga inflationsuppgången. Och man känner inte igen sig i att man har får så lite grejer för pengarna. Just det. Och det är lätt att när man ser de här rubrikerna, inflationen går ner, att det finns någon slags nästan känslomässig förväntan hos vanligt folk när de läser det som att priserna också går ner, men det gör de ju inte, precis som du förklarar. Och då blir det kanske någon diskrepans där som gör att man känner förvirring också kring tillståndet i ekonomin, funderar jag på. Ja, men för att centralbanken till exempel, de har ju typ ett inflationsmål, vilket ju innebär att om inflationen är 10% ett år och sen blir 2% året efter, då är ju centralbanker, de ser ju liksom den här första inflationsimpulsen då som man kanske förvisso måste agera på, men den är ju fortfarande i historien. Den behöver man inte ta med, prisnivåförändringen behöver man inte ta med sig, utan man styr efter inflationen hur den kommer att vara framöver. Medan hushållen sitter ju kvar med den här jobbiga prisnivåuppgången, så att det är ju helt klart en skillnad. Sen har vi det här som ju är, ska jag säga, framförallt ett amerikanskt fenomen. Att man ser stor skillnad mellan hur demokrater ser på ekonomin och republikaner. Och kanske inte helt oväntat så spelar det roll då, det som avgör är vem som sitter i Vita huset. Så vad du säger är att ofta har människor fel i sina känslor, eller man ska ju inte förneka någon deras känslor, har vi fått lära oss i våra relationer, men deras känslor är sällan en korrekt prognos för läget i ekonomin på grund av sånt som de här effekterna av inflation, att inflationsfall inte är samma sak som ett prisfall, vilket man kanske känslomässigt förväntar sig, och också då att politisk tillhörighet spelar roll. Men i det här fallet, och det här gällde ju arbetsmarknaden, så hade man faktiskt mer rätt än officiell statistik. Det kan man fortfarande slå fast. Ja, eller kanske att sanningen var någonstans där mittemellan, för vi vet ju fortfarande inte riktigt hur ekonomin har utvecklats. Men absolut, de var ju inte lika fel ute som det kanske såg ut ett tag. Varför var amerikansk arbetsmarknad svagare än man trodde? Det är väl egentligen mer normalt, för det var ju också någonting som jag minns att vi pratade om för ungefär ett år sedan, det här att liksom amerikansk ekonomi var så framförallt arbetsmarknaden var nästan läskigt stark. Den fortsatte flyga. När kommer den landa var en sån sak som vi diskuterade. Och nu visade det sig att den landade ju inte, men den flög betydligt lägre än vad alla antog. Absolut, så just sysselsättningsdata, den såg ju nästan märkligt stark ut. Så att på det sättet kan man säga att den här nedrevideringen gör inte bara att hushållen kanske hade mer rätt eller mindre fel, utan också att det här är mer i linje med annan statistik. Inte desto mindre, det här är ju det som Fed har ju 2 mål, det är inflationsmål och sen så är det ju att ha maximal sysselsättning, och man får ju säga återigen tillbaka till politiken att folk förväntar sig att det skapas jobb, så att det här är ju inte vilken siffra som helst. Så att det är tydligt att det skapades inte lika mycket jobb, trots då ska vi säga superexpansiv finanspolitik under Biden. Så det här är viktigt för Bidens arv som säkert kommer diskuteras länge. Det fanns ju den här bilden, men han fixade ändå ekonomin väl, och det kan man ju säga, det gjorde han ju, men arbetsmarknaden var inte så nästan magiskt stark som vi trodde. Så att i den bemärkelsen är det här väl goda nyheter. Fixade Biden ekonomin väl? Ja, alltså det hade ju kunnat bli värre. Jag säger att det här är något som man kommer diskutera under många år, men vi kan ta den diskussionen nu. Men jag säger bara jag tänker just på det här med inflation, det som i alla fall var en tydlig faktor för att Biden, nu förlorade inte han valet, men att den administrationen förlorade valet var ju den höga inflationen under Biden-åren, som jag tror att väljarna straffade honom för. Just det, och där menar många... Och det var en del av den ekonomiska politiken. Ja, där menar ju många att hans
finanspolitik var för expansiv och då tryckte upp inflationen onödigt mycket. Vi hade fått inflation oavsett, för att mycket av det var drivet av att det var omöjligt att leverera varor, utbudskedjorna kollapsade och så vidare under pandemin, tog tid att starta upp, men att det här då förvärrades av att Biden stimulerade ekonomin som den glada Roosevelt-inspirerade demokrat han var. Och då skulle man kunna säga, men arbetsmarknaden var ändå urstark och nu har den visat sig vara lite mindre stark än man trodde. Men det här är också goda nyheter för Trump, sa hon och underväck därmed en jättelång diskussion om Bidens arv med Claes Måhlén som hon inte orkar med just idag. Det här är väl enda goda nyheter för Trump, givet att han har drivit 2 andra saker de senaste månaderna som vi har pratat om i den här podden. Och det ena är att han har kritiserat amerikansk ekonomisk statistik. Han har ju sparkat folk för dålig ekonomisk statistik. Nu visade det sig att nej, de kunde uppenbarligen inte räkna. Vi kan gå in på det om hur mycket det var deras fel, den här revideringen. Eller att det blev så fel från början. Och det andra som Trump har drivit är ju att amerikanska centralbanken bör sänka räntan snabbare. Och där spelar ju den här datan också roll. Kan du berätta om det, Claes? Ja, alltså, och det är frågan hur mycket roll den spelar, för att centralbanken försöker agera på det som är någon typ av momentum i ekonomin, och där har vi redan sett att amerikansk sysselsättning bromsar in mycket snabbare än förväntat. Men det är klart att nivån kan också spela roll. Då kanske man tänker att men återigen beroende på vad som är trend och vad som är konjunktur, men det är möjligt att det också väger för att Fed kan enklare sänka räntan. Men jag vill säga bara som sista grej när det gäller ekonomisk statistik att det är ju inte unikt för USA att man har problem med just arbetsmarknadsdata. Nej. I Sverige har vi ju jätteproblem med den statistik som kommer från Statistiska centralbyrån när det gäller just arbetsmarknaden. Och det är ju det här med svarsfrekvens. Man kan tycka att företag borde vara bättre på att svara. De är ju en del i den amerikanska undersökningen, men även där ser man att det är färre och färre som svarar på de här undersökningarna. Och därför har man ju sämre dataunderlag att utgå från, och då blir det så att säga, när man får eftersläntrare eller annan komplettering av statistiken, ja då blir det liksom en helt annan bild eventuellt som ges. Men absolut, det gör ju allt annat lika. Svagare data gör det lättare för Fed att sänka räntan. Nu spelar vi in det här avsnittet innan den amerikanska centralbanken har sitt möte, men alla förväntar sig ett besked om en sänkning. Är det för hårdraget? Ja, absolut. Det är ett läge där Fed, det är omöjligt att de inte sänker, vågar jag ändå säga, utan att känna till beskedet. Men det är ju delvis, kan man säga, att data, i alla fall den delen av data som är kopplat till arbetsmarknaden, det säger ju sänkning. Det är ju ett av Feds 2 mål. Inflationen säger inte sänkning, för inflationen är för hög. Vi fick inflationssiffror förra veckan som fortsätter att vara långt ifrån inflationsmålet, långt högre. Men då har man ju där med räntenivån, till skillnad från till exempel för Riksbanken, så är räntan sannolikt betydligt högre än den långsiktigt uthålliga nivån, så att det finns utrymme för Fed att sänka. Så nyckelfrågan är inte så mycket om de sänker, utan vad signalerar de framöver. Och där vill ju Trump ha massor med sänkningar. Scott Bessent, finansministern i USA, pratar om 150 punkter. Kommer Fed indikera att men det finns ganska mycket mer här att hämta, eller kommer de säga det blir långsammare takt än ni tror? Så framförallt den här datarevideringen hjälper Trump snarare mer i hans narrativ av att de är för sent på den här bollen, för att han kan nu peka, om nu fakta spelar roll för honom. Det antar man väl att förhoppningsvis fortfarande gör, även om han ibland svävar fram och tillbaka och säger många olika saker samtidigt, som vi alla är ganska väl medvetna om, vilket gör amerikansk politik svårtolkad just nu, även ekonomiskt. Men han har ju fått lite vatten på sin kvarn där, onekligen, från den här jättestora revideringen av att Fed är för sent och borde ha förstått att man skulle sänka tidigare. Kan man säga det? Ja, men det kan man säga. Och till det, om man ska liksom lägga ytterligare en sak i Trumps vågskål, så är det ju att inflationen är förvisso hög, men uppgången i inflation av tullarna har inte varit riktigt så snabb som
man kan säga ekonomer generellt har förväntat sig. Det är ju mycket kvar både att implementera när det gäller tullar och effekter kan dröja. Men för Trump så han har hela tiden sagt att det här kommer inte amerikanska konsumenter betala utan det blir utländska exportörer. Och sanningen är ju som ofta då någonstans mittemellan, det vill säga det finns den här skattehöjningen som det faktiskt är kommer sannolikt att betalas av alla i olika led. Men för Trump och hans tryck på Fed ska man säga att om Fed tidigare oroade sig för inflation, högre inflation och tullar så har ju de i alla fall inte fått riktigt den datan som skulle bekräfta det. Nej, precis. Och det här du nämner om svensk statistik så det är väl på samma sätt som det då fungerar i USA, bara att den här amerikanska datan som kommer första fredagen i varje månad behandlas som en temperaturmätare inte bara på amerikansk ekonomi utan också på liksom de mycket större rörelserna i världsekonomin eftersom den amerikanska ekonomin är så stor. Så den har påverkan på till exempel räntor i hela världen och det visade sig alltså att den var ganska fel. Men det är väl samma sak där, att det är en undersökning som går ut till företag som man då använder sig av och som kommer ut och sen så när det revideras då testar man det mot, eller då korrigerar man mot alltså officiella deklarationer, eller hur fungerar det? Nej, utan i Sverige så har vi den månadsundersökning som finns, den mäter hushållen. I USA är det både hushållen som svarar och företag. Men i Sverige är det hushållen. Och då kan man ju nästan ännu enklare förstå att det är en telefonundersökning. Att det är rätt svårt idag att få tag på folk. Alltså förr, om man går tillbaka långt i tiden, så var det fasta telefoner. Folk svarade i telefonen för man visste inte vem som ringde. Numera så är det ju så att det är få kanske inte är, men det är ganska många som inte svarar på i telefonen, alltså i mobiltelefonen numera såklart, när det är ett nummer man inte känner igen. Eller om det, jag tror att det är ett nummer man känner, alltså det är ett nummer man ser men man vet inte vad det är, då svarar man inte. Så idag får man ett väldigt skralt underlag när det gäller arbetskraftsundersökningen som den kallas då i Sverige, för det är en undersökning inte bara av hur många sysselsatta det är, utan också hur många som deltar i arbetskraften. Så att det är en väldigt hoppig undersökning och den är över tid så tenderande att visa rätt riktning. Men som tur är kan man säga så är det ingenting som vare sig marknaden tar till sig med hull och hår som den amerikanska trots allt fortfarande som man gör med den amerikanska. Och Riksbanken är ju inte heller liksom så påverkad av den här undersökningen. För den här amerikanska datan, den sväljer ju marknaden med hull och hår omedelbart trots att marknaden vet att det här är fel. För det är en undersökning och det går till företag. Och sen så finns det någonting, vad är birth and death model? Oj. Men det är det här, ska vi verkligen... Nej, vi behöver inte gå in på det, men vi behöver inte gräva i modellen, men den har väl kritiserats här. Men det är väl hur många företag som föds och hur många som dör i den amerikanska ekonomin. Ja. Precis. Och det är väldigt svårt att uppskatta i tider av väldigt stor förändring. Är det som delvis har hänt här? Det bygger mycket på skattningar och så vidare. Och ovanpå allt det så har man ju också en säsongsrensning som kan visas, som också revideras över tid. Så att det är många rörliga delar. Ja, så människors känslor visade sig vara en bättre indikator den här gången på läget i världens största ekonomi. Det vet vi nu ett år senare, eller lite mindre än ett år senare, när vi då har fått reda på hur vädret såg ut för ganska många månader sedan. För det är så tyvärr, eller det är bara så det funkar i ekonomin. Det är väldigt, väldigt svårt med prognoser. Och i det här fallet så är det viktigt för att just den här datan är någonting som alla handlar på omedelbart och sen visade den sig då inte ha stämt. Så det är en komplicerad värld det här, Claes. Det är komplicerat. Det var lite mer mulet än man trodde. Man trodde det var sol och så var det snarare lite växlande till mulet. Precis. Men man agerade som om det var sol. Spelar det någon roll då? Alltså du agerar på felaktig data, men då skapar du ju en verklighet också, eller hur? Under tiden. Nu blir det super så här. Ja, det kan man säga. Samtidigt som ju då... Ja, nej, men det är klart, det är Trumps narrativ att Fed borde ha sänkt räntan mycket mer.
Det är ju fortfarande inte, skulle jag säga, konsensus bland ekonomer att Fed har hållit räntan alldeles för hög. Men visst, det finns ju de som lutar åt det hållet. Så det kan bli, i slutändan så skulle det kunna bli det som heter policymisstag, det vill säga att Fed hamnar långt efter vad de borde ha gjort och därmed så blir det konsekvenser framöver. Men där är vi inte än. Och så det man också bör påpeka här är att det som Trump... Inte vad vi vet. Nej, och nu, slutsatsen här är att vi inte vet någonting. Men vi sitter ändå och spekulerar, precis som alla andra. Nej, men det andra som man måste trycka på här är att det som Trump-administrationen och inte minst Trump själv har antytt att den här statistiken på något sätt är politiserad. Det finns det inga stöd för, utan det här är svarsfrekvenser, det är den här typen av modeller som man då använder för att korrigera de problem som finns i de här undersökningarna som fungerar sämre i tider av stor förändring och så vidare. Plus att det är svårt de här grejerna. Men det är klart att det ska inte bli så här mycket fel. Men det är bättre att de korrigerar än att de inte korrigerar. Kritiken mot statistikmyndigheter, den är ju kommer inte bara från Trump-administrationen, utan den är ju bredare än så. Nu går vi vidare. Vi ska prata om en annan känsla, inte bara den här recessionskänslan som då amerikanska folket verkade ha rätt i förra året, eller recession är väl överdrift, men att det går sämre än vad de säger till oss. Veckans lista handlar nämligen om nostalgi. Är det en välbekant känsla för dig dessa dagar, Claes? Det är som en snuttefilt som man tar till ibland. Precis. Jag har nämligen ett ord att lansera. Det är svårt att uttala, men nostalgikomin är ordet som jag vill lansera den här veckan. Okej. Ekonomier vi minns, eller vad? Ja, det är i och för sig en annan bra idé. Nej, men ekonomiska fenomen drivna av nostalgi, och min trendspaning är att det här är större just nu än på mycket länge. Så att liksom nostalgikomin är här. Nostalgi är ett ord som det på grekiska kommer från nostos och algos, och det betyder smärtan av att återvända hem. Visste du det? Så att det är liksom bitterljuvt det där. Du vill återvända till en plats som inte existerar, och du liksom virar in dig i den där känslan av att det var bättre där, men du har egentligen aldrig riktigt varit där, men du längtar ändå dit, och det är ganska härligt. Men för första gången på mycket länge så är unga människor i stora delar av världen mer entusiastiska gällande det förflutna än framtiden, och det här är ganska ovanligt. Men det känner man igen, alltså när det gäller dagens generation, inte minst vilken musik de lyssnar på. Ja, men precis. Så därav veckans lista. Topp 3 nostalgikonomiska fenomen just nu. Är du beredd? Jag är beredd. För min premiss är att det här får ekonomisk påverkan förstås. Plats nummer 3. Såklart. Nostalgisk marknadsföring. Plats nummer 3. Och det är att den här typen av företag som borde vara uträknade, borde vara borta. Vi pratar allt från Motorola till Kodak till Taco Bell faktiskt har kommit tillbaka. Det handlar om i populärkulturen, unga människor tittar på Friends och The Office, och att marknadsförare spelar på det här. Modet går tillbaka till 1990-talet, och allt det här är liksom väldigt, väldigt viktigt i konsumtionsekonomin just nu, och att man får den här typen av paradoxala effekter där liksom en typ av kameror som för länge sedan borde vara borta på grund av mobiltelefoner och allt annat kan vara tillbaka på en nivå som gör att man till och med kanske kan rädda det gamla företaget Kodak. Nostalgisk marknadsföring då, plats nummer 3. Har du märkt av det här? Jag har kanske inte riktigt så tydligt som du beskrev det nu, men jag köper poängen. Du köper poängen. Det här är ett fenomen. Okej, plats nummer 2, nostalgikonomiska fenomen just nu. Meme-aktier är ju väldigt stort. För några år sedan så var det GameStop, men det här har blivit större och blivit liksom ett fenomen som diskuteras i affärspressen. Och det här är aktier som pratas upp på olika internetforum, och då
rusar privatinvesterare in i den här typen av aktier och på helt liksom för de större spelarna på finansmarknaden obegripliga sätt så går plötsligt en aktie som då GameStop är det mest kända exemplet upp något väldigt och gör det väldigt svårt för hedgefonder som har blankat utifrån en i och för sig kanske skulle man kunna tro korrekt analys att till exempel ett företag som GameStop som då säljer spel i fysiska affärer i USA inte borde ha framtiden för sig. Men då kommer internet mot dem och säger jo visst, vi älskar GameStop, vi köper den här aktien och då går den ju upp när många köper den. Och det här är ett fenomen och det är också ett fenomen som ofta är riktat mot aktier som på något sätt har den här typen av nostalgiska konnotationer. GameStop inte minst, men det är andra företag, Build-A-Bear, Abercrombie & Fitch och så vidare. Så att det finns liksom en nostalgisk komponent i vilka aktier som då blir meme-aktier. Håller du med? Och det är väl just för att det är väl en kombination av att värderingen ska ju avspegla att det är en gammaldags affärsmodell. Som den borde inte funka. Och då är det en billig aktie, eller billig i alla fall låg värdering. Och då ska man ju tänka sig som i GameStops fall så var det just det att den var inte tillräckligt billig tyckte investerarna. Men så kommer det de här andra då, retail, alltså privatpersoner som tryckte upp den. Och resten är väl historia kanske. Resten är väl historia, men det var inte bara GameStop utan det här har fortsatt liksom och blivit en grej och det är en kombination av att allt fler är inne och leker på de här marknaderna, kraften i den här typen av forum på nätet. Det finns väl någon sorts logik där att vi ska liksom nu kommer de stora spelarna på marknaden och säger att det här som vi minns från vår barndom, det här fina företaget GameStop ska dö för att det borde dö. Nej, det håller vi inte med om och vi har någon slags nostalgi här så nu går vi samman i det här internetforumet och blåser upp värderingen till något helt annat och så känner man väl att men vi har makt och så vidare. Så det är många psykologiska mekanismer där apropå känslor. Så det är plats nummer 2 som ett nostalgikonomiskt fenomen då, meme-aktier. Plats nummer 1 på veckans lista nostalgikonomiska fenomen just nu. Pokémon-kort, Claes. Har du några sådana? Nej, tråkigt för dig. Med tanke på att Wall Street Journal för de har gått upp i pris alltså kanske, de har gått upp. Alltså Wall Street Journal rapporterade häromdagen att Pokémon-kort har visat sig vara en bättre investering än aktier. Om man tittar på det då. De har gått upp sedan 2004. 3821% och om man då jämför det med S&P 500 som är ett index för 500 viktiga företag på den amerikanska börsen så är det bara 483% som de har gått upp. Så att om du köpte Pokémon-kort så vann du med betydligt mer enligt det här sättet att se på saker. Pokémon-kort, du vet vad det är i alla fall. Ja, jag har ett hum om vad det är i alla fall. Ja, precis. Men det började... Det vill man inte förklara i detalj hur det går till. Nej, men det började 1996. Det är liksom Nintendo-spel, den här typen av Pokémon-figurer. Sen gjorde man kort av detta. Man kan samla och byta de här korten. Och det här har gått upp enormt mycket och det beräknas nu vara en marknad på 12 miljarder dollar. Och de som då har hållit fast vid sina Pokémon-kort från det tidiga 00-talet, de har kunnat casha in ganska rejält helt enkelt. Och det här är då det är ganska mycket. Alltså, sen ska man vara försiktig med den här typen av beräkningar förstås, för att det är klart att visst, om jag sitter på massa värdefulla Pokémon-kort, det tar ju ändå mig tid att sälja dem och faktiskt få in de pengar som de då sägs vara värda just nu. Men att det finns en värdeökning där som är väldigt stor, det tror jag inte man kan förneka. Nej, spännande. Och det här drivs av nostalgi, för det är just den här nostalgin för det tidiga 00-talet, nostalgin för den egna barndomen eller tonåren som gör att då många som just nu är i 20-30 års åldern då ger sig in och tradar Pokémon-kort som man gjorde på skolgården en gång i tiden, men det här har då visat sig slå aktiemarknaden i USA. Ja, men och den gemensamma nämnaren för de här trenderna är väl att det är mer en fysisk värld som ju många unga inte knappt känner till
i alla fall inte på det sättet. Och att man liksom tänker nostalgiskt tillbaka på den världen som en enklare värld än, ja, det kan man förstå. Det var en mycket bra analys där, Claes. Jag tror att bakom den här nostalgiekonomiska trenden som då driver upp priset på allt från meme-aktier till Pokémon-kort och får marknadsförare att kasta 1990-tals inspirerade kläder på oss just nu, så är väl kanske den här osäkerhet liksom för allt som händer i den stora världen, men också den här, jag tror kanske nog du verkligen har rätt i det, någon slags längtan tillbaka till fysiska Pokémon-kort, fysiska affärer som säljer saker som man kanske minns någon gång tillbaka i sin barndom, och det är man beredd att betala mycket pengar för, och därav värdeuppgången på den här typen av nostalgiekonomiska fenomen. Så det var veckans avsnitt av Världsekonomin, där vi har känt mycket och inte minst pratat om olika känslors betydelse och olika känslors förmåga att ibland till och med mer effektivt än ekonomerna och statistikmyndigheterna i världen faktiskt förstå vad som pågår i ekonomin. Vi hörs igen om en vecka. Hej då. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.